U-landet Sverige, med en befolkning hopträngd i drängstugor och eländiga skyffen på landsbygden, börjar få industrier och växande städer. Hoppet om ett bättre liv får människor att strömma till städerna och till Nordamerika, dit över 1 miljon människor ska emigrera mellan andra halvan av 1800-talet och början av 1900-talet. Det var ju en tid av väldig folkomflyttning. Människorna lämnade landets fattigdom. Det fanns alldeles för mycket folk där. Man utvandrade eller flyttade in till städerna. Man kommer till såna här ganska torftiga miljöer, fattiga miljöer. Städerna är ju pesthål med epidemier och mycket högre dödlighet än på andra ställen. Latrinkärlen i städerna stod i skjul på gårdarna eller på vindarna och spred en olidlig stank. Jobbet att tömma dem hörde till det mest föraktade och utfördes oftast av kvinnliga straffångar. Människor söp hårt och även latrintömmerskorna var ofta berusade och det hände att de halkade och spillde ut innehållet där det fick ligga tillsammans med köksavfall och annat skräp. Målet var närmaste strandkant där innehållet skältes ut i samma vattendrag som befolkningen också hämtade sitt dricksvatten ifrån. Man tömde i princip latrinerna lite varstans i städerna. Det tog ju lång tid innan man började sanera det här. Och det sker ungefär vid den här tiden när man bygger kloak. Rör och andra saker som sakta förbättrar och gör livet i städerna bättre. Ja, det kom ju saker hela tiden som underlättar livet. Ja, ny teknik. Det har hänt en hel del i det svenska köket. Framförallt så har vi fått gjutjärnsspisen. Den finns i väldigt många svenska hem, tillverkad av Husqvarna eller Bolinder, något annat märke. Den är en väldigt stor innovation för att det är ju ett mycket bättre sätt att ta tillvara på värmen än en öppen eld. Det är mycket lättare att laga mat. Man kan ju använda slik, järn och andra saker. Och man kan till och med värma vatten i den här spisen. Fast vattnet får man ju bära in fortfarande. Vi har inte fått elektricitet ännu. Men däremot har vi fotogenlampa. Så att det är ett helt annat ljus. Man sitter inte och trängs i skumrasket kring en eld på kvällarna. Utan man kan, om man har råd, om man inte är snål, så kan man elda i den här fotogenlampan och ha kvällsljus. Och det som man kanske framförallt förknippar med den här perioden är att vi får trasmatte på golvet i många hem. Man väver av sina gamla kläder, pyntar sina hem. Vi förknippar det gärna med Emil i Lönneberga och den gamla goda tiden. Och det är ingen tvekan om att standardstegringen har gått snabbt i Sverige. Och ändå så är vi fortfarande väldigt fattiga. I det här köket som är ett arbetarkök från Bofors har det växt upp 10 barn som har trängts i det här utrymmet. Så att det är naturligtvis inte på något sätt i modern standard. Villkoren var hårda. Den som inte kunde försörja sig och sin familj fick räkna med att ens barn kunde auktioneras bort som billig arbetskraft. Man levde ju fullständigt utan något skyddsnät. Det räckte ju med att bli änka eller bryta benet för den delen eller att någonting händer i ens liv. Så är det ute med en. Också för barnen och så vidare. Systemet med barnauktioner var ju verkligen ett stort system, ett organiserat system där de besuttna, som man säger, fick gratis arbetskraft
Flickorna hamnade på hushållsskolor och blev husor. Och pojkarna hamnade ofta i industrierna eller hos storbönderna. Och det här var ju någonting som pågick in på 1900-talet. Och var ju fruktansvärda tragedier för de enskilda människorna. Så att det var ju ett samhälle med, vad ska man säga, väldigt liten medelklass. Människor var bruksvaror. Människors muskler stod fortfarande för en större del av arbetet i jordbruket och i industrin. De gamla vattenhjulen hade börjat bytas ut mot ångmaskiner. Men fortfarande var industriarbetet slitsamt och farligt. Ja, när man ser en gammal verkstadslokal så tänker man ju på de här remmarna. Och det hade att göra med att det fanns bara en kraftkälla i de här fabrikerna. En stor ångmaskin ofta som stod och tuffade utanför fabriken. Och kraften kom via ett system med en stång i taket som rörde sig. Och kraften kom ner med såna här remmar till en rad olika maskiner. Vilket gjorde att det var ganska råddigt i fabriken. Farligt och stökigt. Hjulen rullade allt snabbare. På kort tid hade Sverige kommit i kapp omvärlden och byggt ut ett järnvägsnät som i slutet av 1800-talet förband de flesta städerna med varann. Järnvägen gjorde Sverige mycket mindre och rundare. Vi kunde ju plötsligt börja ta oss väldigt långa sträckor. Vi kunde arbeta på annat håll. Alla började så småningom resa. Vi hade ju olika priser för olika klasser. Man kunde åka första, andra, tredje klass. Och man fick varor och post transporterade över hela Sverige väldigt snabbt. Vi var tvungna att införa normaltid så att klockorna gick lika i Stockholm och Göteborg. Det hade de ju inte gjort tidigare, utan då hade de ju följt solståndet. Även ångbåtar tuffade fram ut med Sveriges många sjöar, kanaler och kuster och ökade människors rörlighet. Och det skulle komma nya sätt att ta sig fram på, snabbt och smidigt. Ja, det här är ju 1890-talets perfekta uppfinning eller innovation. Nu var den äntligen färdig efter 100 års utveckling, cykeln med gummihjul, frihjul, kedja, allting som vi har på cykeln idag. Det verkligt revolutionära med den här saken, det var att den blev så billig när alla började tillverka den. Vi hade massor av fabriker i landet som gjorde det. Så att arbetare, pigor och drängar, de kunde köpa varsin cykel på avbetalning i början av 1900-talet. Så alla hade den. Cykeln ska öka människors aktionsradie. Radikalt. Alltså man tänker sig att man cyklar samma sträcka som man går, så går det ju fyra gånger så fort. Man kan alltså ta sig fyra gånger längre. Och tänker vi oss fyra gånger längre och vi tänker oss ytan, så är det ännu mycket mer. Det är i själva verket 16 gånger mer. Man kan alltså ha 16 gånger fler personer på en fotbollsmatch. Man har 16 gånger fler på ett fackföreningsmöte. Man har 16 gånger fler i butiken. Alltså det förändrade hela samhällsbygget totalt, kan man säga. Butikerna fick allt fler varor på hyllorna, även om inte alla hade råd att köpa dem.
Skulle jag kunna få ta dem här på krita? Ja, det går så bra så. Ja, det var så här som det gick till när man handlade på 1800-talet och även senare. Man skrev upp varorna, satte sig i skuld hos handlaren. Och det skapade ju ett beroende som gjorde kanske att priserna inte sjönk. Det blev ingen konkurrens. Och det var det här som öppnade för kooperationen att ta sig in i den svenska detaljhandeln. Människor börjar organisera sig mot höga priser och låga löner. En socialistisk agitator manar byggnadsarbetare att ansluta sig till den nya rörelsen som tagits till Sverige från Tyskland av skräddarmästaren August Palm. August Palm, han valde ju väldigt tidigt en icke-revolutionär väg. Han ville ju göra revolution genom löntagarfonder, kooperativ, med rösträtten. Det var ju, vad ska man säga, hans revolution. Han ville inte bränna och förstöra. För honom började hela kampen med rösträtten, den allmänna rösträtten. Så att han var ju övertygad om att får människor rösträtt så kommer samhället att lägga sig till rätta. Så orättvisorna kommer att jämnas ut. Denna underklass, dessa pigor och arbetare som de ofta har betalat liksom i alkohol i bästa fall. Liksom, nu krävde de samma rätt. De krävde del av makten, de krävde inträde i riksdagen, de krävde 8 timmars arbetsdag och bra löner. Det sågs ju som samhällsomstörtande verksamhet. Så att det, något sånt hade man ju inte hört talas om tidigare. Det var ju liksom något satyg. Samtidigt var en av Europas rikaste män i full färd med att experimentera fram nya sprängmedel. Dynamitens uppfinnare, Alfred Nobel, hade byggt upp ett internationellt företagsimperium. I sitt testamente förklarar Nobel att hans enorma förmögenhet ska användas till att en gång om året belöna de personer som utfört de främsta vetenskapliga och kulturella bedrifterna. Nobelpriset. Men Alfred Nobel är bara en i raden av svenskar vars uppfinningar skulle spridas över världen. Redan de gamla grekerna gick och filosoferade mellan såna här kolonner. Det var Aristoteles, Sokrates, Hippokrates, Platon och många andra som vi kanske glömt. Det var genier som påverkade tänkandet under lång tid framåt. Eller var de genier? Kanske var det snarare ett kunskapskluster som hade byggts upp från en hantverkarekonomi under ett antal generationer. Även Sverige fick ett kluster av världsklass, ett kunskapskluster. Det tog 70 år att bygga upp det. Det började med John Ericsson, propellen. Fortsatte med Alfred Nobel och dynamiten, gick över till Gustave de Laval, separatorn, och han var sen mentor åt ett helt gäng med uppfinnare. Den svenska uppfinnaren Gustave de Laval hade tagit fram en mjölkskummare, en separator som med centrifugalkraft kunde skilja grädde från mjölk och som skulle bli en fantastisk exportsuccé. Aktiebolag Separator, som senare skulle bli världsföretaget Alfa Laval, bygger en stor fabrik på Kungsholmen i Stockholm. Och på ett enda år i slutet av 1800-talet 20-faldigas värdet på aktien.
Men Gustave de Laval själv skulle sluta sina dagar utfattig efter att ha dragit igång en rad äventyrliga projekt. Bland annat en plantskola för lovande uppfinnare. En av eleverna är Gustav Dalén. Genom ett helt system av sinnrika konstruktioner hade Gustav Dalén lyckats med att få en fyr att outtröttligt stå och blinka utan ständig passning. Som mycket annat i livet så är det tillfälligheter som avgör. Och det är det alltid för uppfinnare också. Han är ju egentligen elektroingenjör när han går ut i arbetslivet. Och en av hans uppdragsgivare är en yngre kamrat som har ett litet gasbolag och som hoppas på att det ska gå att tämja acetylenet. Acetylen är en väldigt energirik och lovande gas, men vid den här tiden så kunde man inte tämja den. Den var, kunde explodera. Det var livsfarligt helt enkelt att ha med den att göra. Och det där problemet löstes av två fransmän som satte ner gasen i såna här tuber med en porös massa i den. Så att då kunde man hantera gasen utan problem. Och det var inte bara Gustavs kamrat som insåg att det här var någonting epokgörande, utan det var även Lotsverkets chef. Och han gjorde en kravspecifikation på en ny helautomatisk fyr som skulle kunna gå på sån här acetylen under långa tider ute på kobbarna. Så Gustav Dalén fick förfrågan, kan du lösa det här, de här problemen? Jag kan ju försöka, menade han. Och så tog han itu med detta en sak i sänder. Och jag föreställer mig att han frågade sina vänner om råd hur han skulle lösa problem efter problem. Gustav Dalén skulle bli en svensk superhjälte, ledare för världsföretaget AGA och Nobelpristagare. En bana som långt ifrån var utstakad från början. Bondsonen Dalén skulle göra en rejäl klassresa. Och det var Gustave de Laval, hans mentor, som gav honom den avgörande sparken i baken med rådet studera, annars stannar du i växten. Ja, det var här han växte upp, en liten gård i Västergötland. Och det var meningen att han skulle ta över gården, och det hann han faktiskt att göra under några år. Han hade flera syskon och de studerade vidare, och en av dem blev till och med en berömd ögonläkare. Det var mamman som drev på. Men Gustav hade lite dyslexi, tror jag, och han var inte var utvald för att bli bonde i familjen, för att föra traditionen vidare. Och det gjorde han ett tag innan han bestämde sig för att studera efter samtalet med Gustav de Laval. Och gården såldes hux flux och han gav sig av till Chalmers. Han hade inte riktigt den här allmänbildningen som krävdes för Chalmers, men han jobbade sakta men säkert i kapp, så att han, när kurserna var slut, så var han faktiskt i toppen. Om han hade växt upp 50 år tidigare, hade han kunnat genomföra det här, tror du? Absolut inte. Han hade blivit en bonde. Han tillhörde ju en fantastisk generation av framstående industrialister och uppfinnare. Ja, absolut. Alltså, vi hade ju på Chalmers i Göteborg gick ju Sigfrid Edström, som skulle bli ASEAs grunda personlighet, kan man väl säga. Och vi har Ivar Kryger som lite senare går på KTH. Vi har Axel Wennergren som nu är i Tyskland och läser på handelsskola snarare. Och vi har Sven Winkvist som går på Örebro bergsskola, som är någon slags högskola. Ja, listan är lång på unga hungriga svenskar som nu är på väg att erövra världen. Och deras företag skulle få namn som ASEA, som sen blir ABB, Electrolux, SKF. Det är fantastiska unga killar som är väldigt målmedvetna. Samarbetar de på något sätt? Jag tror de konkurrerar, de känner till varandra, och det finns väl ingenting som stimulerar så mycket som lokal konkurrens. Man vill ju vara lika bra som de där, och
Man har inte samma respekt för någon som man har träffat på skolorna. Det är flera av de här som har varit klasskamrater på olika ställen. Hur kan man förklara då att lilla Sverige lyckas få fram de här företagsledarna och de här blivande storföretagen? Första förklaringen är naturligtvis att vi har hållit på ett tag. Vi har ju hållit på nu i 50 år ungefär, så att det här är ju andra eller tredje generationen som har kommit in. Och det andra är ju den här systematiska utbildningen, att vi har högskolor och vi har lärosäten som är ganska bra i tekniskt sett. Så att jag tror att de här unga killarna som är i 25-årsåldern ungefär när det nya seklet börjar, de känner sig som del av ett industriellt under. De är inte lantisar. De kommer inte från något utvecklingsland längre, utan det här är ett industriland som är på gång. Finns det då några spår av kvinnliga företagare från den här tiden, frågar man sig. Här, Ronald, har du något riktigt unikt? Ja, det här är ju verkligen en dyr grip. Det här är Ericssons första kassabok. En legendarisk kassabok. Mycket för att man ser här att grundaren Lars Magnus och hans fru Hilda, att de har skrivit båda två i den här omväxlande. Det är kvinnan bakom Ericsson, skulle man kunna säga. Jo, kvinnorna finns i bakgrunden. Och Hilda Ericsson har stor del i det framväxande telefonbolaget LM Ericsson. Det här är ju en fantastisk liten kassabok. Den sträcker sig över 7 år. Och det visar ju hur litet Ericsson var i början. Hur mycket familjeföretag det var. Man satt hemma på köksbordet på vaxduken och gjorde upp planer. Man har till och med i slutet av den här boken så finns det skisser där makarna har suttit och diskuterat hur telefoner ska göras. Så här börjar ju alla företag, även de stora, i liten skala. Man frågar ju sig, varför syns inte kvinnor mer i företagen? Ja, det beror ju på att de finns hemma i köket och de är stängda ofta i företagen. Det finns väldigt få kvinnliga entreprenörer på 1800-talet. Men man märker ändå att så fort de får chansen så kommer de fram. Det finns en kvinnlig modist som heter Augusta Lundin som har tagit makten i den branschen. Det finns inte mindre än 4 flickskoleföretagare. Anna Whitlock heter den ledande av dem. Och det finns en restaurangchef, Wilhelmina Skog, som gör storverk på Grand Hotel. Och nere i Skåne så hade vi Sofia Gumelius som startade en telegrambyrå som blev en väldigt känd reklambyrå så småningom, Gumelius. Ännu tidigare i historien så har ett stort antal kvinnor varit chefer på bruken i Sverige. De har ärvt sin makes eller familjens bruk och upprätthåller brukets skötsel fram till dess att nästa arvinge tar över. Så att det finns kanske fler kvinnor än vad vi tror. Makarna Ericssons lilla firma skulle växa dramatiskt i slutet av 1800-talet. Affärsmannen Henrik Cedergren hade startat ett privat telefonbolag i Stockholm och beställt alla sina telefoner och växlar från LM Ericsson, som ansågs överlägsna konkurrenten det amerikanska Bell-bolaget. Stockholms telefonnät började byggas ut i en rasande takt, även om det statliga Televerket, eller Kungliga Telegrafverket som det då hette, skulle vakna sent. Bakom mig här så har jag en telefonkiosk. Det var sådana där man hade före mobiltelefonens tid. Men den här är säkert 100 år gammal eller mer, för det står Rikstelefon på den. Och Rikstelefon, det var ett bolag som ägdes av Telegrafverket, Kungliga Telegrafverket. Telegrafverket trodde inte på telefoner. Man trodde det var, möjligen skulle man kunna ha dem till och tala om att nu är telegrammet framme. Men att telefonen skulle bli någonting annat än en leksak, det hade man svårt att förstå.
Men Eriksson och Cedergren drev fram en konkurrens i Stockholm. Men småningom så förstod Telegrafverket att det var dags att kliva in. Och då bildade man det här Rikstelefon. Och det blev en fruktansvärd konkurrens i Stockholm, vilket tryckte ner priserna. Så vi fick fler telefoner i Stockholm och billigare telefoner än någon annanstans. Erikssons telefoner gav eko över världen. Liksom Gustav Dahléns fyrar riktade strålkastarljuset på det lilla landet i norra Europa. Som nu, vid nästa stora teknikskifte, inte längre låg efter omvärlden, utan längst fram. Nu går de svenska tågen med elektricitet. Ingen stenkolsrök på kostymen längre, utan nu åker man tyst och bekvämt. Sverige är i täten för utvecklingen. En helt ny industri grundas för att leverera alla de här elektriska motorerna och elektriska utrustningen. När 1900-talet precis hade inletts började också spårvagnsnäten byggas ut i rask takt i många städer. Göteborg är tidigt ute. Den här spårvagnen är väldigt speciell. Den levererades 1902 till Göteborgs spårvägar som just elektrifierade. Och den levererades från Västerås Allmänna Svenska Elektriska AB. Den levererades till chefen för Göteborgs spårvägar, en ung man som hette Sigfrid Edström. Det var inte vem som helst, det var han som skulle bli Sveriges främste företagsledare under en lång tid framåt. Han kom från en riddarfamilj i Göteborg och hade gått Chalmers högskola, eller institut som det hette på den tiden. Och han hade gått påbyggnadskurs på Polytechnikum i Zürich. Fortsatt för praktik under ett antal år i USA. Och nu var han tillbaka. På vägen tillbaka hade han elektrifierat Zürichs spårvägsbana. Och nu gjorde han det i Göteborg med en väldig fart. Med en sån fart och sån svung så att han blev upptäckt och började en karriär i svenskt näringsliv. Det var ju Allmänna Elektriska som hade levererat motorn till den här spårvagnen. Och det var väl så han fick kontakten med det här företaget som han skulle bli chef för. Samtidigt är en annan ung Göteborgsingenjör intensivt sysselsatt med de svåra problemen i Gammelstadens textilfabrik. Det var hit som Sven Winkvist kom. Han kom hit efter en grundlig utbildning på högskola, vävarskola och med utländsk praktik för att ta itu med utmaningarna i den här textilfabriken. Men hans bana tog en annan väg för att Göteborg ligger på blålera. Det är rena filbunken under och det gör att det blir sättningar ibland i ett fabriksgolv. Och det tålde inte de kullager som Gamlestadens maskiner hade på den tiden. Han började att skissa och löste, tyckte han, problemet. Och gick upp till ägarna och frågade om han inte kunde få pengar att utveckla det här kullagret och kanske starta ett företag runt den här idén. Och det fick han. Och han startade med det stolta namnet Svenska Kullagerfabriken. En liten uppstickare mot den stora tyska kullagerkartellen. Och han åkte ut i världen, eller ut i Europa åtminstone, för att sälja in sina idéer. Och alla skrattade åt den här lilla svensken. Men konkurrenterna, de använde så mycket tid åt att baktala den här nya konkurrenten så att kunderna blev misstänksamma. Det måste väl ligga någonting i det eftersom de bryr sig så mycket om honom. Och de började lägga provorder hos Sven Winkvist. Så han började växa.
SKFs självreglerande kullager spreds över världen i snabb takt. Men Sven Winkvist var inte bara en genial konstruktör med näsa för affärer. Han gjorde också sociala investeringar för de anställda. Redan i starten låg veckoarbetstiden på 54 timmar mot 60 i resten av industrin. Och 1913 fick alla anställda 4 dagars betald semester. Något helt unikt på den tiden. Men det var fortfarande långt ifrån arbetarrörelsens krav på 8 timmars arbetsdag. Alltså, nu kom dit en agitator och ställde sig upp att om du går med i facket så får du rösträtt och du kan komma in i riksdagen och du kan få 8 timmars arbetsdag. Det var ju som ett skämt för vissa. Det trodde de ju aldrig kunde vara möjligt att de skulle kunna få rösta. Och dessutom så tog det ju tid genom att Var det inte stora fabriker så var det ju ännu svårare att organisera människor. Om det var liksom utspritt, små arbetsplatser, mindre folk så att säga, är ju mindre makt. Det krävdes ju stora, starka kollektiv för att visa att de kunde påverka. Under lågkonjunkturen 1909 sänkte arbetsgivarna lönerna. LO svarade med storstrejk. 300 000 löntagare la ner arbetet. Men efter 4 månader tog strejkkassorna slut och arbetarna tvingades tillbaka till sina jobb. Svenska kullagerfabriken SKF kunde fortsätta att leverera kullager till allt som rullade praktiskt taget. Inte minst ASEAs generatorer och elmotorer. Ett företag i kris när Sigfrid Edström tog över efter att ha elektrifierat Göteborgs spårvägar. Allmänna Svenska Elektriska, det startade 1880-talet. Precis som många andra konkurrenter gjorde när elektrotekniken utvecklades i världen. Det kallades för Allmänna Svenska Elektriska, men det blev ASEA i början av 1900-talet. Och det var Sigfrid Edströms fru Ruth Rendell, hon var amerikanska, som hittade på att skulle hitta ASEA. Och den självmedvetne Sigfrid Edström, han gillade nog det, för att det är ju liksom SE, Sigfrid Edström, mellan 2 A:n. Så han tyckte om det nya namnet. ASEA blev en riktig saga under Sigfrid Edströms ledning. Det växte inte bara snabbast av alla företag, det var kanske det mest betydande svenska företaget eftersom det var någon slags superkonsult. Det var ASEA som tillhandahöll de nya motorerna som gjorde att man kunde organisera om produktionsgången. Det var ASEA som kom med konsulterna, ingenjörerna och produktionsutrustningen. Och det var också ASEA som stod i spetsen för elektrifieringen av Sverige. Man byggde kraftverk och man elektrifierade tåg och mycket annat. Snart ska allting gå med elektricitet. Och ett statligt bygge av aldrig tidigare skådat slag sätter igång för att ta vara på kraften i de vilda Trollhättefallen. Vattenhjulen snurrade, åtminstone några av dem, fortfarande i början av 1900-talet när industrietablissemanget i Sverige beslutade sig för att bygga ett fullkomligt gigantiskt kraftverk. Det var ju så att Göta älv störtade ut för en stor brant med Vänern som ett vattenmagasin bakom. Det var en unik möjlighet att göra ett stort kraftverk. Och man bestämde sig för att klämma till med ett av de absolut största kraftverken som någonsin gjorts i världen. Det var många kritiker som menade att det var ett huvudlöst projekt. Man skulle producera el i överskott i generationer framåt. Det skulle inte finnas avsättning. Men det visade sig ganska snart att man behövde bygga fler turbiner i Trollhättan och vi skulle bygga fler kraftverk i Sverige. Det var en fantastisk omvälvning som följde med det här kraftverket.
statliga Vattenfallsstyrelsen hade valt att köpa svenskt, trots att de utländska konkurrenterna la lägre bud och hade större erfarenhet än ASEA. Det lyfte det här lilla företaget ASEA till världsnivå. Man fick ta itu med generatorer i en storlek som knappt hade gjorts förut. Det gick väl inte så bra i början, men man fick chansen att prova in sig, göra sitt gesällprov. Och det intima samarbetet mellan staten och kapitalet skulle fortsätta och fördjupas. I norra Sveriges otillgängliga fjällvärld ruvade världens största järnmalmsfyndighet. Med bara ett fel, den hade för hög fosforhalt. Men nya metoder hade nu gjort det möjligt att rena malmen. Malmen i Kiruna och i Gällivare har man känt till länge. Men det har inte gått att hitta något sätt att frakta den ner till kusten. Det har behövts, man har använt renfåror till och med ett tag. Men det ger naturligtvis ingen ekonomi. Och sen har den ju haft ett stort fosforinnehåll. Nu bygger staten, den svenska staten, en järnväg ut till norska kusten. Och då kan det stora äventyret börja. LKAB-gruvan i Kiruna förstatligas. Men den ursprungliga ägaren, gruvbolaget Gränges, får ändå driva gruvan under 50 år. Vilket skulle bli synnerligen lönsamt. Det här är ett gigantiskt projekt. På Kebnekaises sida så byggs en ny stad ute i vildmarken. Man börjar bryta malm och säljer det till utlandet och tjänar enorma vinster. Så stora vinster att det motsvarar vad andra företag i Sverige vid den här tiden omsätter. Gränges blir dominerande på den svenska aktiebörsen och grängrarna blir spekulationspapper. Det finns människor som blir rika eller fattiga över dagen när de spekulerar och det skrivs romaner om aktiespekulation för första gången i svensk historia. Även den svenska skogen ska fortsätta att generera stora vinster. De rykande kolmilorna som i generationer hade gett bränsle åt järnbrukens ugnar ska visserligen slockna en efter en när stenkolet tar över. Men Sverige blir istället världsledande exportör av sågade bräder och det ska komma nya rikedomar ur skogen. Fram emot sekelskiftet så börjar Sverige bli en stor exportnation av pappersmassa också. Barrskogen har nämligen extra långa fibrer och det gör extra sikt och starkt papper som kan användas för omslagspapper och allt möjligt. Men den här gången så är det södra Sverige som tjänar på det eftersom pappersmassa och papper det är färskvaror som måste kunna forslas ut väldigt snabbt. De tål inte att ligga i inisade hamnar på vintern. Ur skogen hämtades också råvaran till Sveriges i början av 1900-talet främsta fabrikstillverkade exportprodukt. Det är lite som med dagens mobiltelefoner att vi alla i världen vill ha den här produkten. Alla behöver den och det svenska klustret av fabrikanter har konkurrerat inbördes och pressat ner priserna, förbättrat metoderna på den här kraftfulla uppfinningen. Och nu så skickar man ut den med fartyg till alla möjliga delar av världen. Säkerhetständstickan var en svensk uppfinning från 1800-talet som nu gjorde Made in Sweden till ett begrepp i omvärlden. Det här är en konsumentprodukt. Så att det är väldigt viktigt hur den ser ut, hur den är utformad, hur den marknadsförs. Och man utvecklade inte bara produkten utan man utvecklade också förpackningen, förpackningssystem, produktionssystem.
och erövrade en världsmarknad. I slutet av första världskriget började finansmannen Ivar Kryger köpa upp den ena svenska tändsticksfabriken efter den andra och skulle snart kontrollera hela den svenska tändsticksindustrin. Jag sitter vid Ivar Krygers arbetsbord nu. Här satt han väl i sanningens namn inte så ofta. Den store IK som han kallades av sina medarbetare. Nej, Kryger var oftast på resande fot. Först för att köpa upp svenska tändsticksfabriker, sen utländska. Han ville monopolisera hela världens tändsticksproduktion, för det hade ju startat många tillverkningar utomlands också för att konkurrera med svenskarna. Det var en fåfäng dröm. Samtidigt som Kryger utkämpade sitt tändstickskrig pågick en annan strid i den svenska riksdagen. Om kvinnor verkligen skulle ha rösträtt, vilket männen hade fått 10 år tidigare. Det var en ödesmättad och instabil period politiskt i slutet av första världskriget. Det var inte bara det att vi hade krig i hela Europa, vi hade en revolution i Ryssland som man inte riktigt visste vad de skulle ta vägen. Vi hade börsspekulation i Stockholm samtidigt som vi hade hungerkravaller på gatorna. Men det var i det här läget då mycket stod och vägde som politikerna bestämde sig slutligen för att införa den fullständiga demokratin i Sverige. Lika rösträtt för män och kvinnor. Så nära revolution har Sverige aldrig varit. I Ryssland pågick revolutionen för fullt. I Sverige hade militären högsta beredskap. Vänstersocialisterna hade liksom näslat sig in då i bland beväringarna, bland militären. Och liksom man satt där bara och väntade på att få trycka på knappen. För om riksdagen då inte skulle rösta ja till rösträttsreformen, då skulle man trycka på knappen och då skulle det bli revolution i Sverige. Då skulle samhället störtas. Och det kände man ju givetvis. Det var en otrolig rädsla. Både inom försvaret och bland riksdagsledamöter och etablissemanget för det här. Man var rädd. Så jag tror att man kände sig tvungen att rösta ja helt enkelt. Och det är ju intressant att det tog 70 år för Sverige att komma dit. Från det att vi började den liberala revolutionen. Vi var sist i Norden. Absolut sist. Jumboplatsen.